Då ber jag att fullmäktige intar sina platser och vi återupptar sammanträdet. Vi är framme på ärende 19 och det är också svar på en motion, Ladda Östergötland, påbörja en utbyggnad av laddstolpar. Och motionär är Per Jameson, Moderaterna. Och förslag till beslut är att regionstyrelsen föreslår regionfullmäktige beslut att anse attsats 1 besvarad samt att avslå attsats 2. Ordet är fritt och ordet är begärt utav motionären Per Jameson. Varsågod Per. Man kan ju tycka att när man haft en så lång lunch skulle man stå här förberedd och på tå. Men jag börjar med att be att tacka så mycket för svaret. När det gäller den första satsen som är besvarad så ser vi fram emot en utredning som kommer. Det får man väl acceptera. Och det är bra att det görs en utredning, en större utredning. Jag hoppas dock att den utredning som kommer dels faktiskt behandlar laddstolpar eller elbilsfrågan på ett sådant sätt så att det verkligen blir en infrastruktur och en möjlighet både för anställda och för besökare att faktiskt använda elbil till och från alla våra olika enheter. Vi ser fram emot den. Den ska komma vecka 10. I det andra fallet så avslås svaret med hänvisning till att det inte skulle gå att söka medel till på det sätt som jag har föreslagit. Och när jag då tittar på Naturskyddsföreningens miljöfond, som då är alldeles riktigt den som skulle vara som jag har föreslagit, så ser jag en mängd projekt som handlar väldigt mycket om solceller. De är ju inte mindre, de är ju knappast mindre kommersiellt eller mindre kommersiellt utvecklade än vad laddstolpar är. Demonstrationsanläggning, vindkraft, solceller på Vargön, solcellsdrivna växthus. Så jag skulle säga att det där svaret är trams. Region Östergötland och tidigare även landstinget Östergötland är riktigt, riktigt dåliga på att söka och hitta medel i andra organisationer. Östsam var jätteduktiga. Det där var en del av vad Östsam hade som vi tyvärr inte har lyckats plocka upp. Och när det kommer initiativ och förslag om att faktiskt se om man kan hitta andra finansiärer, andra partners och söka medel, då tycker jag att man skulle fånga upp den typen av initiativ snarare än att avslå dem utan att ha gjort ett försök. Jag tror att vi behöver hitta fler sätt att skapa projekt, medel, intäkter, partnerskap, inte färre. Och med det så yrkar jag på bifall till attsats 2. Tack så mycket. Och då är ordet begärt av Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod. Ordförande fullmäktige, jag vet inte vad mig du riktade mig till Per. Jag ber om ursäkt att jag blev hejdad på vägen in här. Så det var det som så jag var tvungen att bryta det. Jag ber om ursäkt. Jag vet att en tid sen. Ja, jag ska vi bara säga först så vill jag alltså yrka bifall till styrelsens förslag. Och sen är det så här att det är olika bedömningar. Jag kan hålla med dig om att det finns eller det fanns i den gamla organisationen vi hade så fanns det
möjligen en större öppenhet för att söka. Det kanske till och med var så att det fanns en öppenhet som var som rent ut sagt spretade så mycket så det blev som en hagelsvärm ibland. Det är inte säkert. Någonstans mitt emellan förmodligen ska vi vara. Det kan jag hålla med dig om. Men det här är vår bedömning att vad som är möjligt och inte vad man kan använda då Naturskyddsföreningens fonder till. Och där gör vi en olika bedömning. Så enkelt är det. Bifall till förslaget. Och med det så är det tomt på talarlistan. Replik, du får absolut. Jag såg inte att du begärde replik, Per. Varsågod, givetvis får Per Jameson en replik. Ja, en enklare lösning. Istället för att göra en bedömning så gör man en ansökan. Det är på det viset man testar den här typen av lösning. Istället för att göra en... Vi har ringt och frågat om, fast det verkar inte som att det går. Min bedömning är att vi behöver fler samarbeten, fler partnerskap, inte färre. Och det gäller inte bara det här, utan det gäller många andra områden. Jag håller med om att det gäller att se till att det inte spretar. Och det är precis därför som det borde finnas en strategi och ett arbete, framförallt i regionstyrelsen, för den typen av utveckling i partnerskap. Det saknas idag. Och det visar det här väldigt tydligt. Och då är ordet begärt av Malin Öst, Vänsterpartiet. Varsågod, Malin. Tack för ordet. Vi skulle egentligen vilja yrka bifall till motionen i sin helhet, för jag tycker det är en bra motion. Men eftersom Moderaterna är nöjda med den här varianten så ställer vi oss från Vänsterpartiet bakom Moderaternas yrkande. Det var det. Och med det var det tom på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då är det så att det föreligger ett förslag till beslut gällande att-sats 1. Och det är att anse den besvarad. Och det är yrkat bifall på Per Jameson, Moderaterna, Göran Gunnarsson, Socialdemokraterna och Malin Öst, Vänsterpartiet. Sen vad det gäller att-sats 2. Så har bifall på regionstyrelsens förslag till lika avslag på att-sats 2 yrkats av Göran Gunnarsson. Och avslag på regionstyrelsens förslag till förmån för bifall på att-sats 2 har yrkats av Per Jameson, Moderaterna och Malin Öst, Vänsterpartiet. Är förslagen av mig rätt uppfattade? Jag vet inte vad som har hänt under lunchen här. Det blir spännande det här. Och jag tänker göra så att vi först behandlar att-sats 1 och sen tar vi ställning till att-sats 2. Och på att-sats 2 är det bifall regionstyrelsens förslag, avslag regionstyrelsens förslag. Kan regionfullmäktige godkänna den propositionsordningen? Att-sats 1 ska besvaras och att-sats 2 ska avslås. Nej då. Fullmäktige, vi är helt överens att vi har ett gemensamt förslag. Socialdemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet och Moderaterna i yrkandena härifrån att anse den besvarad. Och sen har vi bifall till avslag vad det gäller att-sats 2. Och då tänker jag ställa mot varandra. Kan fullmäktige godkänna den propositionsordningen? Och då frågar jag regionfullmäktige om vi kan besluta i enlighet med regionstyrelsens förslag vad det gäller att-sats 1. Och då frågar jag regionfullmäktige om vi bifaller regionstyrelsens förslag i att-sats 2. Avslås detsamma? Jag finner att regionfullmäktige har beslutat i enlighet med regionstyrelsens förslag. Ingen reservation, jag tittar. Jag ska bara förtydliga. Vi har två att-satser. Ettan, där har alla tre yrkat bifall. Det är vi överens om. Ja.
Ja, och det gjorde jag. Ska vi bifalla styrelsens förslag till lika avslag på attsatsen? Eller ska vi avslå styrelsens förslag till lika bifall för attsatsen? Nu tar vi... Vi tar en ordningsfråga. Vi bryter och så kommer du fram istället. För det blir väldigt ogörligt annars. Styrelsens förslag. Ja. Avslås detsamma. Fast det blir ju alltså, men det är styrelsens förslag istället för proposition. Jag ska bara förtydliga, vi har ju haft den här diskussionen. Nu är det första gången som vi delar upp ett ärende i attsatsen och tar ställning. Och det är ju så att vi alltid tar ställning till styrelsens förslag. Det är det som ligger på bordet. Sen kan det vara avslag eller bifall. Har man ett annat förslag än styrelsen, som i det här fallet avslag till styrelsens förslag, då blir det ju avslag. Annars så blir det att man blandar mellan att behandla motionen eller styrelsens förslag, och det blir väldigt rörigt. Så att när man tittar på så är det styrelsens förslag. Jag tänker ta det här på nästa gruppledarträff, för vi tar inte det. Vi har behandlat ärendet här och nu. Men jag vill bara förklara hur vi resonerar i presidiet när vi behandlar styrelsens förslag. Och det är ju så att när styrelsen föreslår avslag på en motion, till lika nu attsatsen, så är ju det styrelsens förslag. Och de som yrkar bifall på det vill ju avslå motionen. Och i nästa led då, så de som inte vill bifalla styrelsens förslag att avslå motionen, utan de vill ju bifalla motionen eller attsatsen. Och än en gång, jag tänker inte ta någon mer ordningsfråga. Vi tar det på gruppledarträffen istället, så tar vi inte hela fullmäktigetiden. Det blir väldigt rörigt här. Men det blir ju indirekt ett avslag på styrelsens förslag till förman för bifall på motionen eller attsatsen. Då får du komma fram istället. Vi inte sitta och ropa i bänken. Det blir bara rörigt. Och så gör vi så att vi aktionerar oss en minut, så kan ni prata om lite annat under tiden. Ibland är en minut både kort och lång, men vi anser nog att den här lilla aktioneringen på en minut är avslutad.
Och vi kommer inte ta om ärendet. Jag ska ge ordet till Marie Morell, Moderaterna. Och vi kommer ta upp det på nästa PLG, som det heter, politiska ledningsgruppen, där alla gruppledare sitter. Jag ska bara säga att när vi har resonerat här, Peder var framme med och vi i presidiet, så tycker vi att vi har handhaft ärendet rätt. Sen kan vi ha en diskussion, men den tar vi inte nu, utan den tar vi på PLG. Varsågod, Marie Morell. Jag tänker inte fortsätta debatten här, men jag vill bara då anmäla att vi tänker lämna en protokollsanteckning i hur vi anser att den hela skulle ha ställts under proposition, så kan vi ha den till diskussion vidare sen. Så att vi vill anmäla en protokollsanteckning. Då godkänner jag den protokollsanteckningen godkänns. Och du skriver också några rader, Marie. Ja. Visst är det härligt. Vi brukar vilja ha en inlämnad. Då går vi vidare. Och ni reserverar er vad det gäller attsats 2, Marie. Ja. Precis, och det gör Kristdemokraterna också och Vänsterpartiet. Visst är det bra. Till slut får vi lite ordning på det. Och vi går vidare. Och så ska vi förtydliga så att alla känner att det blir riktigt.